Detta är de 4 produkterna jag använder i den här videon. Och ja, min mikrofon syns i bildrutan. Kolla nu, det är hur mycket skärmen, eller rättare sagt hur mycket mikrofonen är uppe. Tar utav bildrutan förmodligen en hel del. Jag flyttar upp ett steg med en sån här den. Se om det blir bättre. Och ja, jag vet inte, här på framskärmen så ser jag inte ett spår av den. Försöker kolla under där liksom så. Ja, jag ser ingenting i alla fall. Den svarta prylen jag visar er, den kommer från min Ulanzi aluminiumbur som passar till GoPro 12. Och här ser ni lite detaljbilder på Ulanzi-buren. I batteriluckan som följer med finns ett hål för USB-anslutning. Du kan montera 52 mm filter på Ulanzi-buren. Bra när du behöver polarisationsfilter mot blänk eller gråfilter vid stark sol. Och så här ser en GoPro 12 ut i Ulanzi-buren. Fullt utrustad med ljudmodul ner till, micken upp till, filmljus på sidan och ett gråfilter monterat. Jag märkte att Ulanzis modell G9-5 var lite svår att få tag i. Jag hittade min på Kaffebrus för 300 spänn styck och jag köpte 2 till mina 2 GoPro 12-år. Så, och nu testar jag ljud och avstånd med ett A4-papper för jag hade inget annat till hands. Häng med! Testa hur mycket den tar upp på olika avstånd. Så jag har ett A4-papper som jag har vikt dubbelt. Så nu kör jag min första test här. Från framkant mikrofonen till min mun då. Så nu ska jag försöka prata normalt från ungefär det avståndet. Nu har jag vikt samma papper åt andra hållet. Så här. Så nu har jag liksom dubbla avståndet. Så när jag sätter den därifrån till dit då, och börjar prata så vill jag veta hur mycket ljud micken tar emot. 2 papper kanske, nu när jag gör en snabb koll. Nu går jag riktigt nära här och pratar. Ja, kanske sån där bit mellan micken och näsan. Nytt ljudtest. Nu med justerade inställningar i GoPro-kameran. Ni ser i bilden hur mycket större wavevågorna blivit på ljudspåret före inställning och efter inställning. Har med Geminis hjälp fått laddat ner ett program som heter Röde Central. Som jag kan justera lite saker i den här Röde-micken där uppe. Här är programmet Röde Central hämtat från Rödes hemsida. Detta är inställningarna mikrofonen levererades med. Jag har inte rört någonting här. Kommer eventuellt att finjustera decibel något med tiden. Vi får se. Det hade jag ingen aning om innan. Det var ju nice att veta det. Det var ett av de spåren som Gemini föreslog. Det andra spåret var att höja ljudinput i GoPros eget lilla ljudkort och som jag har mikrofonen kopplad mot. Man behöver nämligen en sån för att man överhuvudtaget ska kunna koppla en extern mikrofon till en GoPro 12. Vad jag har gjort där, det är att jag har ökat inputvolymen från standard till standard plus. Här har jag riggat upp mina GoPro-kameror. Min ena GoPro 12 filmar den andra så ni ser vad ljudinställningarna är på en GoPro 12. Hoppas ni ser tillräckligt. I moduldelen på GoPro-menyn är min GoPro redan inställd på standard plus. Så här bekräftar jag bara den inställningen och backar ut samma väg som jag kom dit. GoPro 12 är en bra kamera, men menyerna är inte anpassade för 70-åriga med dålig syn. Eller vad tycker ni som tittar? Kommentera gärna nedanför videon. Jag vill gärna veta vad ni tycker. Då testar vi ljudet igen. Nu med de nya inställningarna. Och nu är jag väl en typ 2,4 ifrån. Ja. Pratar fortfarande normalt samtalston. Höjde rösten något där. 1,4 papper kanske. Ja, det känns lite nära mikrofonen så. Speciellt om man har den i ögonhöjd. Då får man ha den här nere istället. Va? Så att den kommer upp så.
Men det kan man ju titta på sen. Det var mest avståndet jag var intresserad av nu. Nu har jag fått alla inställningar jag kan få inställda i den här nya röda-micken som jag har då, en Go 2 videomick. Jag är som sagt 70 år och använder AI flitigt. Det här avsnittet gjorde jag med hjälp av Googles Gemini. Jag kom fram till lösningen för att ställa in min röda-mick med hjälp av Googles Gemini. Och om ni är intresserade av snacket så finns det en länk, ja ni vet, där nere i beskrivningen. Där ni kan klicka och läsa vilka frågor jag ställer och vilka svar jag får och så vidare. Ja, det var allt.